Nu ska vi använda en teknik som man har använt sedan animationen uppfanns mer eller mindre och det är frame-by-frame frame animation. Att göra det historiskt sett är jobbigt därför att man måste verkligen teckna eller rita varje frame för sig. Det hela blir aningen smidigare i Unity. Så det vi gör i Unity är att titta i våran sprites map. Här finns ju olika coins och det är de här coins som jag vill skapa frame-by-frame frame animation av. Jag markerar alla mina coins som kommer från mitt sprite sheet och ser vilka komponenter, vilka sprites som den här består av. Coin 0, 1, 2, 3 och så vidare upp till 9. De här är ju de som ska utgöra min animation. Så för att göra en animation tar jag helt enkelt mina coins och drar och släpper i scenen. Unity förstår att det är en animation jag vill göra, så vad vill jag spara min animation? Ja, vi gör det i Animations mappen och döper eh, animationen till Coin Animation. Sådär, nu har vi fått en Coin Animation. Vi ser den inte, det är nog för att... Jajamensan, min himmel är för nära så jag får dra bak himlen en aning så himlen låg i vägen för mitt coin. Här är mitt coin och om jag markerar coin och trycker på play-knappen. Vi kan zooma in lite grann så vi ser mitt coin. Trycker på play-knappen. Och myntet snurrar. Jag kan här borta under Sprite Renderer se vilken del det för tillfället är som används för att rita upp det här coinet. Så på det här sättet så kan jag se den här animationen om det är mera saker jag undrar om. Så vi kan väl stänga av den här än så länge. I min animations mapp så har jag då fått en coin animation. Det är den som ser till att eh, animera det här med eh, och eh, vi ser att loop är påslaget jättebra för eh, det här ska ju fortsätta och loopa och snurra hela tiden. Om vi dubbelklickar på coin animation så ser jag vilka komponenter, vilka frames mitt, min animation består av. Vi skulle kunna playa den här animationen och titta lite. Vi skulle kunna använda dope sheetet för att berätta exakt lite mer vilka kurvor vi vill ha på den och så vidare. Eh, den här vanliga vyn blir jättebra. Jag kan ändra hastighet och liknande i den här också om jag vill det. Om vi tittar på coin animation så ser vi att när Entry börjar så går vi in i coin animation och helt enkelt gör coin animation. Jag är nöjd med hur den där blir så jag tar och stänger tabben som har med animations att göra och nu vill jag kunna använda det här coinet i mitt spel. Jag döper om det här till just coin blir lite lättare att se det helt enkelt. Jag vill ju kunna på något sätt kunna detektera att jag har gått på det här myntet också så vi kommer nog att behöva en liten collider på den vad det lider också men eh, det tar vi om en liten stund. Än så länge så vill jag bara visa hur enkelt det är att göra en frame-by-frame -frame animering i Unity. Och vi drar helt sonika in en serie bilder som hänger ihop, släpper dem i scenen och vi får en animation automatiskt skapad av det. Sen kan vi gå in på den här animationen och ändra lite värden och ändra hastigheter och så vidare. och så vidare. Men jag är nöjd med min automatgenererade animation som vi har här. Hej!